Hej och välkomna till vinterlandskapet i Västerhaninge. Hej, hej! Hej, mammis! Hej, jag glömde hjälmarna. Just. Och här har vi barn som leker i en snöhög. Hej alla barnen! Åker i snö. Jag får se nu när du åker. Vi ska åka lite pulka idag. Visa mig också. Ja, absolut. Där är du, det är Idde. Vinka Idde. Och Ennis. Hej Ennis. Nu ska vi se. Oj. Och sen har vi Bello. Bello, hej Bello. Hej hej Bello. Nej, men vet du vad? Vi ska åka pulka på ett annat ställe som vi upptäckte igår. Det var jätteroligt att åka. Pappa, ja? Min kompis Ludde följer och har prenumererat på våran kanal. Jaha, är det sant? Här kommer en mamma med hjälmar. Ja. Samtidigt så vill man ju ha ljus. Jag ska nog faktiskt ta mina solglasögon i, för jag har dem i bilen. Nu ska vi gå till backen. Igår var vi åkte i en backe igår kväll. Och då upptäckte vi en jätterolig backe. Den är ju inte jättelång, men den var ganska brant. Man får lite fart här. Kolla vilken fin dag det var idag. Visst var det fint? Idde, hon har det bra hon. Hon får åka. No race. Nu ska vi åka här. Vill du åka Bello? Ja. Kan du och jag åka tillsammans? Ja, jag åker bak. Okej, det gör vi. Åker du bak? Få plats på en sån här. De var mycket större när jag var liten. Nu ska vi se. Fint! Wow. Det var roligt. Hur går det? Ja. Vad gör du då? Jag har vaniljglass. Vaniljglass. Okej, ska du och jag åka då? Ja. Vad är det vi ska åka? Vi ska åka där. Vad är det för något vi har i under rumporna då? Skepplapp. Ja, nu ska vi åka skepplapp. Okej. Nej! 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 Vad dåligt! Nu åker vi! Oj, vänta. Min skepplapp åker. Kom igen! Wait. Det är den bara åker med en gång. Hej. Hej. Vad tycker du om vinter då? Jag har hittat en till stor. En hel... Vart då någonstans? Här. Här är Bellos stol. Jaha. En till? Ja, kolla. Jag har också hittat en till. Jag vet vad vi gör. Vi leker den där hästleken igen, så får mammis filma. Ja. Det är Idde. Ser ut som att det är det roligaste du har gjort hela livet.